Ah, man tog i alla fall upp på den också. Det hjälpte det. Var det nytt kort där eller? Jag bara brukt det en gång. Okay. Och det verkade ju fint då, men... Ska du formatera det? Ska de ha inte vara nödvändig, men... Det är så att om jag får till måttet där när jag gjorde så var det på jobb. Det är inte så lurt att ha med mig igenom den gallen inte på det där. Hä? Tror jag han har rykt upp detta här. Ja, det var med. Ja, det var med. Men va? Han har rykt upp detta här. Jag har rykt upp detta. Ja?